Välkommen till Bandjournalen där vi tar upp det senaste, nyaste, häftigaste om Kiss och deras vänner. Och vi har haft en fantastisk vecka när det gäller nyheter. Vi har en fullkomlig massiv bomb när det gäller Kiss och ny musik från bandet. Vi ska kolla in nästa generation av Stanley och Simmons som tar över rubrikerna totalt i musikpressen i USA. Vi ska djupdyka Bruce Kulicks minnen och sen så ska vi väldigt oväntat titta på en ny bok utav Julia Eisen. Och så ska vi självklart titta in i The Star Childs hemmabibliotek. Ja, men vi börjar väl med det hetaste från början. Det är ganska lång tid så har ju Gene Simmons sagt att det finns absolut inga pengar i ny musik. Men hör och häpna när han dyker upp i en ny nyhetspodd som heter Kiss by Sienna. Där bland annat Blabbermouth med flera har snappat upp någonting som tyder på att bandet faktiskt spelar in musik just i detta ögonblick. Och om det här är ett fristående släpp eller om det kommer hänga ihop med de kommande Avatar-showerna, det är osäkert. Men som sagt, en Paul Stanley-låt är under inspelning precis just nu. Och på tal om nu så är det så att musik som är signerad Stanley och Simmons handlar nu om nästa generation. Då cirkeln sluts helt. Hela den internationella rockpressen i form av New Music Express, Ultimate Classic Rock till Blabbermouth med mera svämmar just nu över av en och samma nyhet. Nämligen att Nick Simmons och Evan Stanley har gjort sin första officiella live-debut med sitt gemensamma band Stanley Simmons. Och spelningen ägde rum på den intima scenen Woody Room på House of Blues i San Diego. Och samtidigt så passade de på att gå ut med den heta nyheten som vi rapporterade om redan förra veckan, nämligen att debutplattan kommer att heta Dancing While the World is Ending. Och jag tycker väl att vi tar och kollar på vad de hade för sig här nu i veckan. Och Bruce Kulick, han öppnade upp helt och hållet i en 90 minuter lång intervju i podden Count's Culture med Danny the Count Coker. Så berättar han väldigt mycket och väldigt intimt om sig själv och sin familj. Det handlar dels om den fruktansvärda skjutningen utanför The Rainbow 1990 då han träffades i benet och hade en kula som ved vid örat. Det bjuds även på varma vedmodiga minnen om brodern Bob Kulick och en hel del nördigt snack om Bruce gula banana guitar. Ett absolut måste. Ska vi ta några sekunder från den här intervjun? Ja, det gör vi. Do you think there's any other shots? You know what I mean? Again, there's nine people. I was going to focus on me and Carla and the singers. And by the way, I'm still very tight with Carla DeVito. She's lovely. Married to Robbie Benson, who's such a talented guy. Robbie Benson. Yeah, and we've done some autograph shows together and got to go out to dinner. Her vocals Wonderful are just people. unbelievable. You know, Unbelievable. So, but just to tie in what it is to do Saturday Night Live. So we get through the two songs.
The introduction by Christopher Lee, I'll never forget, because it was obviously a great setup. Right. You know, meat, Yeah. loaf, ladies and gentlemen, meat, loaf. Okay, you know, right. And of course we played great. It was well received. Och sen ska vi ge oss på en ganska kontroversiell historia. Och den handlar om Paul Stanleys syster Julia Eisen tillsammans med den prisbelönta manusförfattaren A.J. Townsend, som har intervjuat fram en historier ur Julias minnen. Tillsammans har de skapat en bok som heter Mona, the Last of the Incas. Och hör och häpna, det här är inte bara en bok, utan det pratas om en spelfilm som man hoppas ska lämna på plattformar som Netflix eller Apple TV+. Historien är djupt personlig och handlar om deras mamma Eva och hennes flykt ifrån Nazityskland. Den handlar också om kusinen Mona, som är en kabarédansös i Berlin som försvann i förintelsen. Men manuset dyker också upp i en av krigets mest fasansfulla kapitel, nämligen Lebensbarn, och där nazisterna kidnappade barn för att adoptera bort dem. Det är självklart total radioskugga från Paul rörandes det här, och vi som har läst självbiografin Face the Music vet också varför. Men nu så kliver hon ut i rampljuset med det här projektet, och det är en utveckling som vi får följa helt enkelt framöver. Och det finns mera. Jajamän. Paul Stanley, han gav nyligen en inblick i sin privata hemmabio. För han har nämligen skaffat sig någonting som kallas för Mad VR NV Extreme, som är en slags videoprocessor för att få fram bättre bild i hembio, i synnerhet då ifall man har en projektor på scenen. Men den här maskinens avancerade HDR-hantering, så kan man skala upp konserter till den milda grad så att det blir, för att citera honom själv, sensory overload. Och detta sagt av en person som själv hävdar att han har svårt att trycka in en kontakt i vägguttaget. Ja, och vad har vi kvar? Jo, i fredags så släppte vi ett nytt avsnitt utav Roger Nilssons genomgång och tittande tillbaka tiden, nämligen i året 1976. Och det är alltså 3 månader, april, maj och juni, och vi pratar om tiden då Destroyer släpptes lös, och vi pratar om att Kiss kom till Europa, bland annat med Scorpions som förband. Vi ska prata om kaoset på Gröna Lund och Skandinavium, och så mitt i allt sammans så gifte sig Ace Frehley. Det är inte bara en genomgång, utan det är en riktigt nördig dag för dag berättelse om vad som hände under de här 3 månaderna 1976. Nu, mina vänner, är det slut för idag. Ni får ha det kanonbra, ut i solen, kolla in blixtarna, ha det bra, vi syns snart igen.